Backhand ut ifrån Lindh. Kalinic var ju med i VM-finalen i våras. Spelade två matcher men la båda sina matcher när Sverige blev världsmästare. Förlorade mot Appelgren och mot Wallner. 18-19 blir 18-20 och Erik Lindh har skaffat sig två stycken set och matchbollar och kan också nu göra Wallner sällskap till åttondelsfinal. En matchboll kvar. Jean-Michel Serre, Belgium versus Stefan Fetzner, Germany. Table number 3. Och så står han ute igen. Och har tappat två matchbollar. Kalinic. Penfattant jugoslav. Rutinerad. Han har blivit världsmästare i dubbel. Två gånger under 80-talet med två olika medspelare. Lindh servar nu. 20 lika. Femte och avgörande set. Ja, Kalinic, han är 2 meter lång med bra räckvidd. Han är en av de bästa försvarsblockeringsspelarna i världen idag. Och det är svårt att hitta hål på honom, att slå igenom honom. Matchboll nummer 3 för Lindh. Vågar han gå på attack? Lite fegspel kanske. Ja, han grundar den här poängen med bra serv, Kalinic, så kan angripa. Och då är det han som har övertaget, så att serven betyder väldigt mycket här nu. Erik måste hålla sin egen serv också. Kört lika. Erik har haft 3 matchbollar. Och skaffa sig, kan man tänka, en fjärde. 22-21 till Lindh. Tredje omgången. Femte setet. Kalinic. Och Kalinic grejar även den. Han har klarat 4 stycken matchbollar nu. Ja, han har spelat bra matchen igenom. Och där hade ju Erik ett jätteläge att avgöra. Upplagt läge får han. Men missbedömde farten på bollen lite grann och drog den i nät. Table number 7, Jörg Roskopf, Germany. Didier Monsen, France. Vad händer där? Table number 7. Den bollen tar tydligen på, är det fingret på Zoran Kalinic? I sådana här lägen blir man stolt över bordtennisen och spelarna som är så schyssta att något som inte ögat kan se för domarna, det är alltså oerhört svårt för dem att se vad som händer här. Den tar alltså 2 gånger på racket och finger. 2 dubbelstutt som vi kallar det. Matchboll igen för Lindh. Och nu på det 5:e försöket så klarar han det och vinner med 24-22. Lindh vidare, men man får ju beundra Kalinic som själv tar initiativet och dömer den näst sista poängen. Ja, det här är ju fair play på högsta nivå. Det är, jag vet ingen annan sport där det förekommer det här. Jag kommer inte på någon just nu i alla fall. Nej. Och det gör att det känns